Julafton, älskling. Ja, det är inte illa. Nej, vi är vid Södertuna slott. Har vi kommit till. Helt andfådd. Klivit upp en backe. Så nu ska vi käka lite lunch. Och Nova är med. Oj. Katten är med. Hej. Ett litet sött litet rum. Sött litet rum. Sött litet rum, sa jag. Då har vi... Oj! Va? Vad är det? Knakar det? Ja. Det syns ingenting. Det var många sömmar som gick upp där, kan jag säga. På insidan. Hoppas det. Vi har käkat lite lunch nu, korvgrillning utanför slottet. Nu ska vi ta oss, ta lite lugnt. Sen ska Robert kanske basta. Ja, julklappar. Julklappar, just det, vi ska få julklappar. Men den vi fick av Mats och mamma kan vi väl öppna sen, eller? Nu älskling. Ja, nu ska öppnas julklappar. Massvis med julklappar. Nu har det gått kanske en timme eller så. Jag har sminkat på mig lite smink. Robert är med Mats och bastar. Och jag och mamma ska till slottet och fika lite. Och jag fick även så himla gulliga strumpor av mamma. Julstrumpor. Så att, och sen så fick jag även jättefina Gucci-glasögon, jättefina Gucci-solglasögon av Robert. Och även eltandborste. En till mig och en till honom. Så vi har pratat om förut. Och sen så gav jag honom rakapparat och även en liten skylt som man kan ha till dörren. Han har ju startat bolag i ett företag, så då har jag fixat en liten skylt man kan ha till dörren också. Men nu sätta på sig strumpbyxor, sen ut och mata mamma in och fika lite grann. Så, det är låst. Jag kom på en sak. Vem åker utan en plånbok? Jag har ingen plånbok. Plånboken är hemma. Satan. Det luktar rök. Släpp ut mig. Nej, men vem åker utan plånbok? Jo, Daniela. Men nu ska jag leta upp mamma. Det är så himla fint här. Där är du! Oj, men gud, nu tänkte jag fel. Nu blir det julbord.
Jag har en tight grå klänning på mig. Robert har skjorta och kostym. Jajamän. Precis. Och det gäller att suga in magen ordentligt. Så. För mig. Jag har gått upp lite vikt. Det är lugnt. Men kan. Då skiter vi i det. Har du låst? Ja. Mm. Jag väntar telefonen med mig. Jag ska ha en bil telefon. Sån där. Sån där pro. Älskling. Yes. Vad hände? Jag håller på att ta mig. Som du inte ville vara en timme tidigare. Man kan inte lita på en dyslektiker. Klockan är 17. Vi... dansan. Vi var en timme tidigare. En timme tidig. Ja. Så gick vi tillbaka till hotellrummet. Ja. Så är det. Ja. Ja. Precis. Det finns inte så mycket mer att säga. Godnatt. Godnatt. Nu så älskling. Julbord. Är du hungrig? Ja, faktiskt. Ja, det är jag med. Kanske ett par korvar gör ingen glad. Vi åt ju lunch. Lunch där utanför. Stockholmare? Ja. Vem är de? De hette de. Ja, Stockholmskorvar. De avlånga. Det kan man tänka hur man vill där då. Ja, de tjocka var lite bondkorv. Bondkorv. Lite mer rejäla doningar. Ja. Vad ses med Christian? Här har vi aldrig varit. Nej, nu luktar det mat. Ja. Jag är nöjd. Kolla, en till Christian. Ja, visst. What the fuck are we going? Vi ska vänta lite. Kolla, så här gjorde jag. Ja, det gjorde du. Oj, vilken rejäl stol. Wow, så här. Så, välkomna. Hej. Var ska vi sitta? Där. Här. Vi är trångt bakom. Och så kör vi på det. Hälsling. Du går direkt på här. Du går direkt på varm. Ja, men jag går direkt på... varmrätten. Jag vet ju inte. Faktiskt. Du också har sån här. Wow, vilket bord! Ja, det är lilla. Ja. Kulligt. Vi kanske ska sitta på varsin... varsin sida. Eller mitten av varsin kan. Jag tycker kuddan är, ligger lite fult. Vet du fan vad de har gjort med dem?
Mycket finare. Ja, hur svårt kan det vara? Nu ska vi käka frukost. Ska vi checka oss ut snart? Ja. Vi tar till kuddarna här, de låg så fult. Vi ska checka oss ut. Säger man inte så? Checka ut oss. Vi ska checka ut oss. En natt på slottet. Ja, bland spökena. Bland spökena. Oj. Vad händer? Min mage är lite bubblig. Det har väl har fan inte gjort. Vi har varit hemma några timmar. Ja, nu har vi varit hemma en liten stund och käkat lite och vilat. Mm, det har vi gjort. Ja, det var en fin jul. Jättemysigt var det. Och det var mycket bättre mat där än det var på Drottningholm. Ja, det var det. Mm. Det var riktigt nice. Mm. Och det ligger i Gnesta, Sundbyholm. Gnesta kommun. Var fan var vi? Gnesta kommun. Ja, men det är Södertuna slott. Södertuna. Var vi. Mm. Gnesta kommun var vi. Mm. Och så fick vi även jättefina presenter av mamma Mats. Och det roliga var att vi fick ju bestick av Yvonne. Och så sitter mamma och kollar på föregående vlogg. Och ser, eller föregående vlogg. Och ser att vi fick sådana bestick där också. Mm. Så vi har fått bestick. Fler bestick. Vilket är superbra. Och så fick vi även salladsbestick. Av samma modell. Och sen även. Den här. Tänk vad ska jag slänga tappen. Ja. Den här fina ljusstaken. Som man har olja i. Och sen även de här fina blommorna. Ja. Yeah. Jajamän, och jag fick en rakapparat av dig. Det har jag sagt lite. Har du? Ja. Rakapparat och en liten... Skylt. Ja. Företagets namn. Mm. Posten hittar rätt. Ja, men precis. Ja. Ska gå inviga den rakapparaten. Måste du ladda den? Mm, jag måste göra lite annat först, men jag ska göra det så. Lugnar ner dig. Jag avslutar den här vloggen. Nej! Creepy. Vi tänkte avsluta den här vloggen nu. Och hoppas att det har blivit någonting. Och att det blir mysigt att kolla på den. Ja. Man förstår ju inte vad jag gör. Nej, vad gör vi egentligen? Vad gör vi? Nu tänker jag avsluta nu. Tack så mycket för att ni tittade. Ja, tack. Hej då. Hej då. Oj, flörtar du med kameran? Bra. Nej, men...